Jag var längdåkare från början och skidskyttegymnasiet i Sollefteå hörde av sig och frågade om jag ville prova på skidskytte. Så jag tackade ja och jag fastnade ju för det såklart. Och sen dess har jag satsat fullt på skidskytte och ångrar inte en sekund. Jag har alltid hållit på med idrott och skidåkning har ju kommit naturligt. Men när man började gå så var det inte så lång tid innan man även hade ett par skidor på fötterna. Jag lyckades ta den sista platsen och fick köra min första världscup. Och man fick ju absolut mer smak när man får åka mot de stora kanonerna ute på arenorna. Där kände jag att jag ska vara en av dem. Jag kom med i utvecklingslandslaget när jag var 21. Och därmed var det en full satsning på skidskytte. Att tävlingsmomentet blev lite mer spännande och roligt. Att vinna ett EM-guld och sen även ta hem totala i U-cupen, det var stort. Hela året ska man jobba med vägen till toppen. Det är det som är drivet, att liksom kunna utvecklas. Vi var några stycken som startade ett team som tränade tillsammans. Där var det Kristoffer som använde Demer. Och vi fick lite smått introduktion av han. Och då kom i kontakt med Lena och fick veta då vad Demer var helt enkelt. Och alla i teamet fick varsitt Demer-sätt att kunna använda. Som skidskytt och idrottare vill man ju optimera sin satsning på alla vis. Och då är ju återhämtningen en viktig del i idrottande. Det kan stärka ditt immunförsvar, förebygga skador. Så därför är det en given grej för mig som idrottare att använda. Tillgängligheten med ett BMR-sätt är ju oslagbart när man kan använda BMR-mattan när jag sitter i bilen och kör eller på resa. Och jag kan ha på helgen om jag är hemma och behöver hjälp för att få igång mikrocirkulationen som den hjälper till med i hela kroppen, så finns det ju program både för innan jag tränar, efter jag tränar och skadeförebyggande syfte. Och få direkt återhämtning just efter tävlingen är ju väldigt värdefullt. Man sätter ett mål så är ju även resan dit en drivkraft. Att se hur bra man kan göra vissa saker och hur långt man kan nå. Skidskytte har ett moment till som gör det extra spännande, både för mig och för publiken. När man kommer in på vallen så är det som att man vill egentligen inte tänka på någonting. Och för göra ett skyttemoment tillräckligt bra för att få fem träff, då gäller det att ha så bra fokus på det du ska göra, ditt utförande. Det ska gå på rutin bara. Går det på automatik så är det ju ganska lätt egentligen att skjuta. Och det är väl egentligen nyckeln i skjutmomentet. För mig personligen när jag började använda BMR så upplever jag att jag inte haft så mycket skador eller sjukdomar. Och det är såklart positivt för mig som idrottare. I vår sport som vi utövar så är det otroligt viktigt med balansen mellan återhämtning och prestation. Och där spelar ju BMR en otroligt viktig roll för mig. Någon typ av tillfredsställelse är väl att lyckas och uppnå sina mål. Och det är väl också kanske därför man jagar dem så hårt ibland. Det krävs ju ett väldigt bra jobb och det är ju varje dag året om. Och sen får man ju offra mycket på vägens gång såklart. Samtidigt så när man står på startlinjen och kommer i mål och har gjort ett riktigt bra lopp och är nöjd så är det ju verkligen.